Hej hej och välkomna tillbaka till den här kanalen. Idag tänkte jag faktiskt ta och visa er en haul, men en second hand haul på scrap saker som jag har hittat på Facebook och såna här olika köp- och säljgrupper och så vidare. Jag tänkte att det kunde vara roligt att göra en haul för endast sådant som jag har köpt second hand. För man kan hitta väldigt, väldigt mycket fina och bra saker second hand. Och få kanske ett lite bättre pris än om man köper allting nytt. Och innan så har jag ju ofta blandat. Om jag har köpt både nytt och second hand så har jag ju tagit med det i mina videos. Och haft lite second hand det sista tror jag. Men så bestämde jag mig för att göra det separat. För det kanske kan vara lite roligt att ha separat i videos vad man faktiskt kan hitta second hand. Nu har jag ju inte priser på allting som jag har handlat här. Men det är i alla fall mycket, mycket bättre priser än att köpa helt nytt. Och det är inget fel på sakerna. De är jättefina. En del är som nya och så vidare. Jag kommer inte heller komma ihåg liksom vilka grupper och sånt. Men man kan söka på nätet bara helt enkelt. Så jag tänkte jag tar bort den här lådan. Och så börjar vi här lite grann med vad jag har hittat. Jag ska dra fram den lite så det blir lite bättre. Och jag har då köpt några nya, inte nya då utan second hand. Stufftainers. Thin stufftainers. Som jag tycker är jättebra för stämplar med sånt här Ease Foam eller vad det heter. Väldigt bra och lätt att bläddra in när man har det stående i en låda eller någonting. Så här har jag köpt 5 stycken och jag tror att jag gav 25 kronor styck eller 20 kronor styck eller någonting sånt där. Så det var ett bra pris eftersom att de också har blivit så himla dyra. Så tänkte jag att jag plockar lite blandat här ur den här lådan som jag har. Och jag börjar lite här med spetsband och band. Jag har ett rött här som är med lite så här, inte som tofsar men nästan. Jag hoppas att det syns. Som jag har köpt. Och ett vitt spetsband. De här har jag faktiskt hittat i vanliga second hand butiker. Som till exempel Hjärta mot Hjärta, Lindra, Erikshjälpen och såna här ställen. Letar man efter spets och band så är det ett perfekt ställe att gå och leta på. För de har oftast väldigt mycket band och spets. I alla möjliga färger och till väldigt bra priser. Så det har jag köpt på second hand. I en second hand butik alltså då. Så det har vi köpt där. Sen kommer då en hel hög med olika grejer som jag har köpt i olika köp- och säljgrupper på Facebook. Så vi kan väl börja lite här. Jag har köpt lite pearls. Som jag tycker är jättefint att dekorera kort och så med. En ljuslilla och en liten ljungfärgad skulle jag nästan säga. Så de har jag köpt. Jag har köpt en die. Det här är säkert en Kina die. Som jag köpte av någon som sålde på Facebook. Så det är väl beställt någonstans ifrån. Tyckte den kunde vara jättefin att ha som dekoration på kort. Eller som man har bakom, det sticker fram lite och så vidare. Så den har jag köpt. Jag har köpt en stämpel ifrån Magnolia. Med en festglad liten Edvin på. Studentkille. Så den kan vara bra att ha till kort. Jag har köpt rhinestones, vita. Väldigt användbara och passar till det mesta. Jag hoppas att det syns här som vanligt. För det blänker ju lite med de här påsarna om. Jag har hittat några granar från Reprint. Jag tror att den här kan komma ifrån julkalendern. Det var någon som sålde av massa dies i alla fall från Reprint. Tyckte de var lite coola. Jag hittade någon som sålde en hel hög med oj, nu trillar det ut här. Det är som handtag och lite såna här, ja, jag vet inte vad de heter, men det är såna här som man kan böja lite på.
ha i hörn och sånt där. Ja. Handtag som sagt. Lite olika. Så det var en hel hög. Kan ju vara fint om man gör någon fin låda, altrar, eller om man gör någon liten julkalender med lådor i och så vidare. Så den fick komma med hem hit. Jag har köpt lite mera stämplar. Här är ett staket. Här är en to-do-lista. Och här är en god julstämpel med rosett runt om själva god jul. Den ser ut så förresten, hade jag uppstämplad där. Här är hängande julkulor. Jag vet inte om det syns så bra, men jag hoppas det. En liten magnolia med kaffe eller tekopp. Som jag tyckte var fin. Köper ofta magnolia på second hand nu för tiden. Här har vi mera pearls och rhinestones. Jättefina färger. Jag ska göra så syns det lite mer. Jag har lite mera dice. Här är en dice som jag faktiskt har letat väldigt, väldigt länge efter. Och som var någon som sålde då på nätet. Så den slog jag till på. Också sån här som man har som dekorationer. En med lite Halloween-tema. En die. Och det är ju oftast väldigt bra priser. Fick med en liten mini julgrana. De här var kanske lite väl små när man väl fick hem den här stämpeln. Men kan man ju använda som dekoration inne i ett kort eller så. Annars kanske de inte är jätteanvändbara för den var så himla pluttig. Ytterligare en stämpel ifrån bildmålarna. Så syns den bättre. Jättefin liten bänk då med kakburkar och så på. Tyckte jag var jättefin. Ytterligare en die som man kan ha när man gör påsar. Här är en också en die med lite sån här vy. Den köpte jag av någon för evigheter sedan. Alltså nu pratar vi, det här är second hand grej som jag har köpt sedan, ja, långt över ett halvår tillbaka, kanske förra sommaren. Men ja, den här köpte jag i alla fall. En stämpel ifrån Magnolia med en kyrka i vinterskrud. Hoppas det syns lite. Sen har jag också köpt några stämplar ifrån Hänglar och Vins på second hand. Lite studentstämplar. Även här då, sylt och saft med lite kakburkar och sånt där som man kan ha. Jättebra om man till exempel vill göra en receptperm eller något. Också bara en som jag tyckte var söt, som jag inte hade. Och en liten äppelkorg från bildmålarna. En snögubbe ifrån Wiper Snapper. Snögubbar är ju så gulligt tycker jag. Och oftast handlar jag väl mest såna här saker liksom det. Jag råkar dyka på det när man sitter och småsurfar lite på nätet så. Här är lite PL-kort. Jag kommer inte ihåg om de här kom tillsammans eller hur det var. Och lite tags. Jättekul att göra liksom att ha lite färdiga tags som man kan använda då till att göra olika projekt. Men de är ganska stora som ni ser. Så de har jag investerat i. Sen hittar jag ett stämpelset. Som passar bra till Project Life och även till kort och såna här grejer. Mycket av såna här texter kan man ju ha på insidan av kort till någon som fyller år och sådär. Så att det är användbart tycker jag. Det här är också några dies för slimline-kort. Jag hoppas det syns här nu för det är ju inget... Såna här som man kan använda kanske... Stansa ut pappersbitar i med texter i och så vidare. Hoppas det syns där.
jättelänge sedan jag köpte det här. Så att, som sagt, det här är saker under en väldigt, väldigt lång tid. Här är mera dies till tags i olika storlekar. Det var ganska stora och det tyckte jag var bra för att det är ju lite kul att göra lite större ibland. Sen har vi en till här som är vimplar kanske, men jag tror ni ser lite här hur de ser ut som jag köpt. Och så kommer det ytterligare lite stämplar. Magnolia. Hoppas att det syns. Det här är en bil packad med resväskor typ. Och sen har vi från All and Create såna här ansikten som har fått åka med hem. En fint stämpelsätt där man har veckodagarna, månaderna och så vidare, som också är väldigt användbar till Project Life, tänkte jag. Eller om man till exempel håller på med bullet journaling och såna här saker. Så den har jag köpt. Här har vi även här en stämpel med stora bokstäver. Den här tyckte jag kunde vara fint att stämpla och så färglägga för hand bokstäverna om man känner för det. Passar ju både till kort och PL och allt möjligt. Så den köpte jag billigt. Jag har även köpt en sån här die ifrån Crealese. Jag vet inte riktigt hur det uttalas, men med så här lite rivna kanter. Det gillar jag, tycker jag är jättefint. Kostade inte 259 kronor. Jag tror jag köpte den här för 105 kronor. Så att ni förstår ju vilka bra priser man kan hitta. Jag har även köpt den här. Det är också ganska länge sedan. Tänkte man kan använda de här husen. Och så kan du ju använda vad du har för gubbar egentligen i stämplar. Och så sätta ihop det här med. Så den köpte jag också för jättelänge sedan. Det här är några bokmärken. De har jag faktiskt köpt precis nyligen. För jag tyckte de var så söta. Får se vad jag kan använda dem till sen. Och ytterligare två dies ifrån Crealese. Det är det sista jag har här i min lilla hög. De här köpte jag för 105 kronor styck. Det kanske jag inte gjorde med den. Jag kommer inte ihåg. Jag har inte köpt de här från samma. Men mycket, mycket bättre pris än än att köpa helt nya. Och de funkar ju precis lika bra. Även om de inte är splitt nya från butik. Så det här var vad jag har lyckats samla på mig. Under en väldigt, väldigt lång tid. Ska jag säga. Jag skulle säga mellan 6-9 månader. Så har jag inhandlat allt det här. Endast på second hand köp. Och som sagt mycket mycket bättre priser. När jag har tröttnat på det här sen och använt detta färdigt. Då kan jag sälja det vidare till bra priser. Och det är ju så himla bra när man kan göra så att sälja vidare saker som man har tröttnat på. Så köper man något nytt som man tycker är lite roligt att använda. Jag tror de allra flesta vet hur det är och förstår. Så att det var väl vad jag hade att visa i den här second hand-hålen. Och jag hoppas att ni tyckte att det var lite roligt att se vad man kan hitta på second hand. Både på nätet och som sagt i vanliga second hand-butiker som man har i sin stad eller sådär. Som sagt, jag hoppas att vi ses snart igen. Och att det här var roligt. Skriv gärna här nere i kommentarerna om ni tycker att det är roligt att få se såna här helt second hand baserade hauls. För då kan jag göra det igen om jag sparar på mig lite nytt då som jag hittar second hand under året. Och så gör jag en ny video sen när jag har tillräckligt mycket att visa för er. Men tills dess så hoppas jag att ni får ha det så bra och så hörs vi snart igen. Ha det så bra, hej då!